stå i den tomma rutan om värdetabellen visar en linjär funktion? Vi ska börja med A, linjär funktion. Då måste vi ha y är lika med kx addera med m. Och vårt m är ju 100 redan, därför vi har ju x är 0. Så har vi m är lika med 100. Och k får vi genom att addera eller subtrahera 100 subtraherat med 75 genom 0 subtraherat med 1. Alltså, du har två punkter. Vi skriver här 0 och 100. Och sen har vi 1 och 75. Så 100 subtraherat med 75 dividerar med 0 subtraherat med 1. Så har vi negativ 25. Så vår funktion är y är lika med negativ 25 x addera med 100. Så när vi har y av 2, alltså x är 2 här, då får vi negativ 25 multiplicera med 2 addera med 100. Då har vi negativ 50 addera med 100. Det vill säga y är lika med 50. B. Då har vi y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x istället. Så när x är 0, då har vi c är lika med 100. Samma sak som m vi hade haft innan. Så har vi c multiplicerar med a. Vi måste använda 75 och 1. Så har vi 75 är lika med 100 multiplicerat med a upphöjt till 1. Så a är lika med, om vi dividerar båda led med 100, 100, så har vi 0,75. Så y är lika med 100 multiplicerat med 0,75 x, det är funktion. Nu när x är 2 så har vi 100 multiplicerat med 0,75 upphöjt till 2. Och då behöver vi miniräknare för att räkna den 0,75 upphöjt till 2. Multiplicerar med 100. Då har vi 56,25. Y är lika med 56,25. Så för svar i A, då har vi 50. I B, då har vi 56,25.